För att fira lite extra att det är Valborgsmässoafton och Helenas födelsedag så ska vi bjudas på musik här i Nyhetsmorgon. Ja, men det stämmer gott i Sverige. Vi har ju Rytmus musikgymnasium som bjuder på skönsång idag som sjunger in våren. Och vi har med oss Ulrika Arosén också som är körledare. Du, det här med vårsånger, det är ju en ganska stark tradition, eller hur? Ja, visst är det det. Ja. Och den här Valborgsmässoafton och kvällen som kommer, den innehåller ju så mycket fantastisk musik. Mm. Hur firar ni här på Rytmus idag då? På Rytmus så firar vi väldigt mycket Valborg med en stor mösspåtagningsceremoni som vi ska ha senare i eftermiddag. Kul. Och då har vi över 200 studenter som ska få ta på sin studentmössa. Är ni redo för det? Härligt. Om de är. Ja. Vilken är din favorit då? Vilken sång? Ja, alltså Ut i vår hage är ju en av pärlorna, tycker jag. Och som av en händelse så är det just den vi ska föra nu, som eller hur? Som av en händelse. Ja, det är fint. Ta plats bakom pianot och sen så ska ni få njuta av Ut i vår hage med Rytmus musikgymnasium. Nu sjunger vi in våren, hörni.